Ja, en ny video och idag har jag inga glasögon. Jag har linser. Jag har linser idag. Så vi ska se om det blir linser i framtiden. Linser, ni vet. Linser. Men vi ska prata mer om bisatsinledare. Ord som börjar bisatser. Ord som börjar bisatser. Och vi ska börja med att. Att är en vanlig bisatsinledare. Och vi använder att till speciella verb. Så några exempel är säger, hoppas, tror, tycker, berättar. Och det är verb där vi också använder bisatsen med att. Och om ni tänker, jag säger, jag hoppas. Jag hoppas. Ja, jag hoppas betyder ingenting, utan jag måste säga vad. Vad hoppas jag? Till exempel, jag hoppas att det blir fint väder i helgen. Jag hoppas att det blir fint väder i helgen. Och då svarar jag på vad. Alltså, vad hoppas jag? Jo, att det blir fint väder i helgen. Det här är alltså bisatsen. Ja, subjekt, verb. Och att är bisatsinledare. Samma är det om vi använder säger. Han säger. Men vad? Vad säger han? Jo, att skolan är stängd imorgon. Och det är samma när vi säger tror till exempel. Jag tror. Jag tror. Men vad? Ja, jag tror att det ska bli fint väder imorgon. Eller, jag tror att. Eller, tycker. Jag tycker att grammatik är roligt. Jag tycker att grammatik är roligt. Och vi frågar vad, alltså han säger, vad säger han? Eller jag hoppas, vad hoppas jag? Och när vi frågar vad till meningen, vi frågar vad till meningen, då får vi ett objekt. Objekt är svaret på frågan vad. Till exempel, jag dricker kaffe. Vad dricker jag? Kaffe. Kaffe är då objekt i meningen. Och det är samma med de här bisatserna. De blir objekt. Han säger. Vad säger han? Jo, att skolan är stängd
imorgon. Och det blir objekt i meningen. Mm. Så, det var att. Men vi har också om och ifall. Men vi har också om och ifall. Så om ifall. De betyder samma. Om ifall. Det är samma betydelse. Men vi kan använda dem på två olika sätt. Och första sättet vi använder om ifall, det är indirekt fråga. En indirekt fråga. Till exempel jag säger jag undrar, eller han frågar, eller jag vill veta. Vi säger också jag skulle vilja veta. Men när vi använder de här, jag undrar, han frågar, jag vill veta, då blir det indirekta frågor. Till exempel, jag undrar om du har gjort läxan. Och då säger vi, jag undrar om, och då använder vi om. Jag undrar om du har gjort läxan. Det är en indirekt fråga. En indirekt fråga. Därför att en direkt fråga, det är det här. Har du gjort läxan? Har du gjort läxan? Det är en direkt fråga. Men jag undrar om du har gjort läxan. Då är det en indirekt fråga. Då använder vi om eller ifall. Till exempel, Erik frågar ifall du kan hjälpa honom ikväll. Erik behöver hjälp och han frågar. Min kompis berättar för mig. Vet du, Erik frågar om du kan hjälpa honom ikväll. Och det är då en indirekt fråga. Om och ifall har samma betydelse. Så vi kan säga, Erik frågar om du kan hjälpa honom ikväll. Eller, jag undrar ifall du har gjort läxan. Det är samma. Det andra sättet vi använder om och ifall. Då pratar vi om villkor. Villkor. Konditionala bisatsinledare. Engelska condition. Villkor. Och vad är villkor? Ja, exempel. Vi åker till Luleå om jag är ledig nästa helg. Så, om jag är ledig nästa helg, det är villkoret. Det vill säga, jag måste vara ledig för att vi ska åka till Luleå. Jag måste vara ledig. Så, ledig nästa helg, det är villkoret. Det är villkoret för att åka till Luleå. Och då använder vi om. Vi åker till Luleå om jag är ledig nästa helg. Bisatsen blir ett villkor. Någonting som måste hända. Samma i andra exemplet. Då har vi ifall. Men de är samma. Betyder samma. Jag hjälper dig ifall jag har tid.
Så, ifall jag har tid, det är villkoret. Alltså, jag måste ha tid för att kunna hjälpa dig. Så, jag hjälper dig, men ifall jag har tid, det är villkor. Så, om och ifall kan ha två funktioner, två uppgifter. Indirekt fråga eller villkor, konditionalis, konditionala, en konditional betydelse. Ja, det är grammatik. Jo, indirekt fråga, de blir också objekt. Indirekta frågor, om och ifall, de blir också objekt. Därför att jag undrar, vad undrar jag? Jo, om du har gjort läxan. Det här blir, bisatsen blir objekt i meningen. Precis som de här, att, blir också objekt i meningen. Så, jag hoppas att ni förstår och att ni kanske har lärt er något nytt. Och tack för mig. Vi ses.